Jag tänker att jag genast ska försöka säga någonting om vem Krzysztof Kieślowski, vem han är och hans filmskapande innan vi börjar tala om dekalogen, så att ni förstår vem jag har att göra med. Det är inte liksom vilken person som helst, va? Utan den här polske filmskaparen, manusförfattaren, kan man nog säga utan att överdriva betraktas som en av de största filmkonstnärerna faktiskt som har levt. När han dog då blott 54 år, han avled i samband med en hjärtoperation, ett oerhört tragiskt scenario kan man säga. Han dog då i samband med en bypassoperation den 13 mars 1996 på ett sjukhus i Warszawa. Han föddes 27 juni 1941 mitt under brinnande världskrig i samma stad, så att han blev då blott 54-55 år gammal. Och för filmvärlden så var detta en oerhörd förlust. Alltså komma ihåg där. En av de största cineastiska rösterna hade tystnat, brukar man säga. Och efterlämnat då ett oändligt tomrum på Europas och världens filmdukar. Som ett exempel kan nämnas att efter makens bortgång så är då änkan Maria Kieślowska, som man säger på polska, och det polska filmbolaget tog mängder med kondoleansbrev från hela världen, som igenkände då vad man säger ett geni och en av filmkonstens mest lysande stjärnor. Det är filmkonstnärer som bland annat Wim Wenders, som flera av er känner till, dåvarande ordförande för Europeiska filmakademin, en annan regissör, Volker Flöndorf. De samlades då vid Polska kulturinstitut i Berlin för att tillsammans då med ordförande Dorotea Paciarelli och andra medarbetare sörja Kieślowskis bortgång. Och ett brev faktiskt som 27 personer, och det var filmproducenter, medlemmar, skådespelare, filmare från Tyskland, Sverige och Holland, undertecknade, så står det att läsa i detta brev som jag faktiskt vill citera, för jag tror att det kan säga någonting till er också med tanke på dekalogerna. De skriver följande i brevet, jag citerar: "Käre Kristoff, i våra tankar är vi hos dig, var en på sitt sätt, eftersom våra möten inträffat under olika förhållanden. Vi tänker på dig med kärlek. Trots vår stora sorg känner vi oss hedrade över möjligheten av att ha träffat dig. Tack vare dina filmer har vi funnit det lättare att hitta vår väg i denna värld och att gråta och skratta. Våra möten var inte slumpartade. Du om någon visste det. Tack för alla stunder vi tillbringar tillsammans, för din uppriktighet, dina ord, dina känslor för rättvisa och för alla dina filmer. Vi kan inte längre höra din röst. Vad du lämnat efter dig är dekalogen och minnen. Vår saknad är oerhörd." Man kan säga då mot bakgrund av detta att Kieślowski betraktas alltjämt som en av världens då mest betydande filmskapare. En av de inflytelserikaste gestalterna inom europeisk filmkonst. Och han vann ett stort erkännande redan under sitt liv. Han fick mängder med utmärkelser och priser vid de mest prestigefyllda filmfestivalerna. Och under mindre än ett decennium, från 1988 till 1994, så frambringade Kieślowski trots allt några av filmhistoriens främsta alster. Vi har Dekalogen då, som kom 1988. Vi har Veronicas dubbelliv, La double vie de Véronique, som kom 1991. Och vi har trilogin Trikoloren då, med den blå filmen, vita filmen, röda filmen 1993-94. Och genom de filmerna så fick Kieślowski en plats utanför den polska scenen. Han fick en vittomfattande internationell uppskattning. Och än idag så ingår Kieślowskis filmteknik, filmkonst, i undervisningen vid filmskolor världen över. Jag kan berätta för er att för några år sedan så föreläste jag om Kieślowski på filmhögskolan här i Göteborg. Och där berättade man att hans filmteknik, hans sätt att se på det filmiska rummet, har stor betydelse än idag när man så att säga undervisar om film. Och det anordnas ständigt filmfestivaler, föreläsningar med Kieślowskis filmer. Och här kommer ju er teateruppsättning in, va, som ett exempel på detta. Och jag vill också som en personlig anekdot berätta att jag hade möjlighet att träffa en person som heter Annette Insdorf, som är en internationellt erkänd filmhistoriker vid Columbia University då i New York. Hon var vän med Kieślowski och har skrivit en mycket, mycket omtalad bok om hans filmkonst. Jag träffade henne där april 2017. Och hon understryker den enorma betydelse som han har haft för filmbilden och det filmiska rummet. Så mot den här bakgrunden som jag försökt skissera här,
så att vi förstår vem Kieslowski på något sätt är och att det finns ett stort erkännande, så har det då, som ni kan ana, utkommit en stridström av böcker om Kieslowski. De är skrivna av internationellt välrenommerade författare. Man skriver utifrån skilda aspekter. Det är inträngande, det är lyhört. Man reflekterar och analyserar hans filmskapande, hans cinematiska värld. Det har kommit text och artiklar i vårt land. Men, hör och häpna, det har alltså inte skrivits någon enhetlig och uttömmande skrift har publicerats om Kieslowski och hans filmkonst i Sverige. Och det är det jag försöker komma in och skriva en bok som försöker råda bot på den här bristen. Så att här finns en önskan att presentera en för många i Sverige okänd filmskapare. Det är precis det som ni kommer göra. Och uppmärksamma den polska filmkonstnärens storhet i svenska kulturlivet. Detta är bakgrunden. Kieslowski gjorde 22 dokumentärer i hemlandet. Han gjorde 26 spelfilmer. Varav 22 av dem i Polen och 4 i västländerna. Från 1966, där hans första film kom, som heter Spårvagnen, som är 6 minuter lång, till 1994, den sista filmen, den röda filmen. Så kan man säga att det handlar här om, för er, för mig, att försöka teckna en siluett av det äventyret som Kieslowski iscensatte här i västerlandet på ett sätt. Med dekalogen så följer vi på en färd genom efterkrigstidens Europa. Det är en man som låter oss ange kropp och form åt de namnlösa människornas existens som vi mötte här igår. De okända levnadsödena under kontinentens ohyggliga 1900-talshistoria. Den är sannolikt ohygglig när man tänker på det. Så att jag skulle vilja säga, om jag så var liksom förtrolig här, att Kieslowski är en person, när man sätter sig in i hans filmskapande, som man vill på något sätt omfamna och som man blir omfamnad av i ett möte med honom. Det är alltså någon form av melankoli i hans filmer, om man ska säga någonting om Kieslowskis närvaro i sitt eget filmskapande. Det är någon form av passion, metafysik, mystik och en insikt också om vad som håller på att hända med vår värld, om man ska säga någonting helt annat. När det gäller Kieslowskis filmskapande i stort så placerar sig Kieslowski i hjärtat av en världsdel som ännu vrider sig i konvulsiviska skakningar efter de båda världskrigen. Det är ett filmskapande som utspelas då i en värld som söker sin identitet efter Östeuropas sammanbrott. Och i konkret geografisk mening så tilldrar sig alla Kieslowskis filmer i Polen, i Frankrike och i Schweiz. Och fastän Kieslowski i samband med filmvisningar och filmfestivaler besökte landet på andra sidan Atlanten, så filmade han, till skillnad mot många andra polska filmregissörer som Agnieszka Holland, Jerzy Skolimowski, Roman Polanski, så filmade Kieslowski aldrig i Amerika. Och det tycker jag är ett observandum. Han tyckte inte om USA. Han var oerhört negativt inställd till USA av olika skäl. Ett av skälen var att det är för högt tempo. Det är en kapitalistiskt samhällssystem som han hade svårt att ha fördragsamhet med. Man får inte röka i USA, sa Kieslowski. Vilket han tyckte oändligt illa om. För att han var en stor rökare själv. Och han tyckte han hade problem med detta när han var i USA i samband med filmfestivalen. Att han blev hela tiden ifrågasatt när han rökte. Kieslowski röker på nästan alla bilder man ser av honom. Och han fick inte röka i USA. Plus, kanske det främsta skälet till varför han var då abrupt inställd. Och det var att i USA, som ni alla vet, framförallt när det gäller storproduktioner, så är det en strikt uppdelning mellan regissör, producent, klippning, fotograf, allting detta. Och Kieslowski var, kan man säga, en auteur. Han ville vara med överallt hela tiden, så att säga. Kieslowski ville både klippa filmen, han ville regissera den, han ville vara närvarande. Även om man arbetade då med en person som klippte film och fotograferade film, så ville han vara närvarande i det arbetet på olika sätt. Va? Och det är samma sak när man tittar på Kieslowskis filmer, så hade han ett otroligt nära samarbete då med den andra manusförfattaren, Krzysztof Piesiewicz, och ni har också Sigmund Preisner som gjorde musiken, och bara säga någonting där. Att det var inte musik som lades på i efterhand, utan musiken är alltså en integrerad del i Kieslowskis filmskapande.
Det kan man synnerligen säga om dekalogen. Det är alltså inte musik som läggs till för att fylla tomrum, utan musiken är med och skapar själva berättelsen. Det är ett unikt sätt att filma på. Och det var någonting som Kieslowski då upplevde att han inte kunde göra någon annanstans än i Europa. I USA fanns det inte möjlighet för det sättet att skapa film om det inte var smalare produktioner. De här polska dokumentär- och spelfilmerna, de äger rum under då kalla krig i skugga. Det har givetvis påverkat filmskapandet. Och när man tittar på de filmerna nu efterhand så är det en åminnelse av kommunismens då repressiva samhällssystem. Kieslowski skildrar den socialistiska samhällskroppen i dystra, brutala kulörer. Men han lämnar också ett humanistiskt porträtt av de svåra villkor som människorna levde under den här tiden. Han ger röst och bild åt hur den kommunistiska ideologin inte kunde skapa mening i människornas liv i kraft av vad han kallade en farsot som de smittade tvingas leva med tills de går i graven. Kieslowski säger följande om den kommunistiska ideologin. Kommunismen är som AIDS. Man kan förstås jaga bort den ur tankarna. Man kan säga att man inte längre är sjuk. Man kan till och med säga att man blivit botad. Men det är inte sant. Den finns kvar igen. Den finns där. Den lever kvar. Och det finns inget sätt att bli av med den. Det bekymrar mig inte så mycket. Jag vet att jag har detta virus och jag kommer att dö med det. Värre är det inte. Inte dö av det. Dö med det. Det försvinner inte förrän man själv försvinner. Precis som AIDS. Och det är liksom Kieslowskis syn då på det kommunistiska samhällssystemet. Och efter Sovjetunionen som murens fall 1989 så förändras då Kieslowskis filmskapande i den bemärkelsen att vi möter då ett nytt Polen. Ett Polen som Kieslowski själv talar om som senkapitalistiskt, alltså en senkapitalistisk samhällsdräkt som tar form efter kommunismens sammanbrott tagit plats. Kieslowski frammanar då i de senare filmer då vad han talar om då som ett kapitalistisk ekonomi i Östeuropa som han upplever då präglat av cynism och korruption. Kieslowski lämnar Polen, det gör han i samband med murens fall där 1990. Han flyttar till Paris och i de utländska samproduktionerna som utspelas då i Polen fortfarande. Vi kan ta Veronikas dubbelliv, utspelas också i Polen men också i Frankrike, i Krakow, i Paris. Vi har den röda filmen som utspelas i Genève och vi har den blå filmen som utspelas i Paris. Där trädde vi in i de filmerna i 1990-talets demokratiska Västeuropa skulle vi kunna säga. Och jag vill förmedla till er att det finns en diskussion om varför Kieslowski lämnade Polen för att filma i Paris. Och det finns flera faktorer till det. Ett skäl det var att det gick inte att göra film med Kieslowski på efter murens fall för det fanns inga pengar. Och Kieslowski fick mängder med erbjudanden då från andra länder att göra film. Och framförallt då ifrån Frankrike. Kieslowski är väldigt stor i Frankrike, kan vara värt att veta. Är man i Frankrike i Paris och talar med folk som sysslar med film så är Kieslowski ett väldigt stort namn. Det var ett skäl. Men ett annat skäl var också att Kieslowski faktiskt på olika sätt blev väldigt illa behandlad i Polen. Det är många filmskribenter som har påtalat detta. Och det har följande skäl. Det är att Kieslowski är ingen politisk filmskapare. Det såg vi igår när vi talade om dekalogen. Politiken, de politiska ideologierna finns alltid som en fond oundvikligen. Men Kieslowski är i grunden inte en politisk filmregissör som många andra polska filmregissörer har varit. Och det där blev han väldigt hårt kritiserad för. Han kände sig närmast förföljd. Alla var på honom varför han inte gjorde film om politik. Det kan man också förstå på ett sätt när man tittar på Polens nationella historia när det gäller film. Att det har varit filmer som har gjorts i opposition i förhållande till politiken. Men Kieslowski var inte intresserad av de frågorna. Han var intresserad av människans existentiella villkor och öde. Han var väldigt uttrycklig med det. Det var på samma sätt också i förhållande till den katolska kyrkan. Han var ju också, som ni vet, kritisk till den på olika sätt. Även om man i någon mening också var troende själv. Med detta sagt så ska man ändå komma ihåg att Kieslowskis filmer blev väldigt, väldigt hårt ansatta. Också av den kommunistiska ledningen. Det vill säga,
mängder av filmer blev refuserade, lades på filmhyllan och visades inte. Ta en sån film som Ödesnyck som kom 81, som kanske några av er har sett, som en fantastisk film. Den visades först 88-89. Och det fanns alltså en censur, och många av Kieslowskis filmer, liksom andras, censurerades. Och det var ett skäl till att då Kieslowski också lämnade Polen. Även om det då blev en öppning i samband med murens fall och så, så upplevde han sig trängd, han kände sig inte erkänd, och han fick ett annat utrymme då i Frankrike, i Paris. Sen så tycker jag att det finns en sak att säga här också som är oerhört intressant, framförallt i samband då med dekalogen, och det var Kieslowskis sätt att se på censuren. Som ni alla vet så var ju den kommunistiska censuren var ju väldigt hård, den var stenhård mot konstnärer, mot filmskapare, författare i det kommunistiska Polen. Men som Kieslowski säger, alla kände till, alla åskådare som tittade på film visste att censuren fanns, så man tolkade filmerna på olika sätt. Så att man resonerade på det sättet, att inte det här visas, det vet vi, det beror på censuren. Så på det sättet så kunde man föra en dialog med betraktaren på något sätt ändå, trots att det fanns en censur. Men Kieslowski menar att det fanns en mycket värre censur än den kommunistiska. Och det är den kapitalistiska censuren. Han var väldigt tydlig på den punkten. Han menar på att, ja, förvisso så var ju då den kommunistiska censuren oerhört förstörande på olika sätt. Men den kapitalistiska censuren är än mer problematisk, för att då får man ingen gräns alls. Han menar på att i och med att censuren fanns, så fanns det också en längtan hos en filmskapare att säga sanningen. Förstår ni? Det öppnades en gräns och man ville verkligen säga någonting. När den gränsen är borta, då finns det inget behov av att säga sanningen längre, för att allt är möjligt. Och framförallt så blir den censuren, som man menar då, den kapitalistiska systemet, sådan att då ska man behaga någon istället. Man ska göra film som behagar åskådaren. Och det tyckte Kieslowski själv var ett problem. Sedan om man har rätt på den punkten, det kan vi diskutera. Men det var så åtminstone som Kieslowski resonerade. Så att när vi träder in då i Kieslowskis filmer då, som kommer då i början på 1990-talet i Västeuropa, vi tittar på Veronica Stubbeliv, Trikolorenfilmer, så berättar det då om människoöden i en verklighet och en modern samhällsordning som i konkret avseende skiljer sig radikalt från den i Polen. Där han menar liberalismen och kapitalismens ideologi har tagit fäste, och det är det han försöker åskådliggöra i de filmerna. Så att om ett förtryckande kommunistiskt system bröt ned människorna, menar Kieslowski, så bibringar den kapitalistiska och liberala samhällsordningen andra sjukdomar med andra symptom. Så att ni som har sett Kieslowskis filmer, Veronica Stubbeliv, Trikolor, vet att här filmar han också ett teknifierat konsumtionssamhälle. Han försöker föra fram profithungern, övertygelsen om den fria marknadens idé, och den här tilltron till en gränslös frihetsdogmatik. Kieslowski var väldigt tydlig på den punkten. Han sa explicit i många olika intervjuer att det finns ingen människa som är fri, oavsett om man lever under en kommunistisk eller en kapitalistisk ideologi. Människan är aldrig fri. Hon är underordnad ideologier på olika sätt. Och den här tilltron till en total gränslös frihetsdogmatik var han väldigt kritisk till. För att människan är inte fri till sin natur, inte i förhållande till sina passioner och inte i förhållande till en kulturell samhällsordning. Och han menar också på att man kan tala om någon form av tokoptimistisk lyckoindustri som det enda moraliskt trovärdiga i en samhällskultur som vi nu idag tror att många skulle definiera som väldigt narcissistiskt orienterad. Och 1994, vid höjdpunkten på sin filmbana, då slutar Kieslowski filma. Det här var ju en chock, en bestörtning, en förvåning för filmvurmare, publiken. Och han sa att efter den röda filmen så skulle han upphöra med arbetet som filmregissör. Kieslowski lämnar Paris, han återvänder till Polen. Och jag tycker det kan vara värt att höra honom vad han sa om detta slut i en mening. Han slutar ju filma innan han dör. När jag är borta från Polen känns det som det bara var för ett litet tag. Som om jag var på genomresa.
Även om jag är borta i ett eller två år känns det som något tillfälligt. När jag reser till Polen har jag med andra ord en känsla av att återvända, av att komma hem. Alla borde ha en plats att återvända till. Min ligger i Polen, antingen i Warszawa eller i Kosek vid de Masuriska sjöarna. Det är hans sommarhus i nordöstra Polen. Saker och ting förändras inte så mycket. Att mina känslor i grund och botten förändras. Men när jag återvänder till Paris känner jag inte att jag kommer hem. Till Paris anländer jag, men till Polen kommer jag hem. Och här hör ni väldigt tydligt att det finns en melankoli hos Kieslowski. Va? En längtan efter det förlorade, en förlustdimension. Och som jag tror också har präglat hans filmskapande på olika sätt. Alltså var väldigt försiktig med en sån förbindelse. Men jag tror att många kan igenkänna den melankolin på olika nivåer i hans filmskapande på olika sätt. Tiden efter hemkomsten till Polen, även om Kieslowski då inte skulle göra film, så skriver han fortfarande manus. Och Kieslowski dör alltså mitt under manusarbetet med en ny filmtrilogi som han skriver då tillsammans med Piesewicz. Om paradiset, skärselden, helvetet, ni vet, Dantes divina komedia, den gudomliga komedin som var då inspirerad av Dantes verk. Han skulle inte filma den, han skulle skriva manus. Och det är mitt under det arbetet som Kieslowski dör. Så det här är så att säga en schematisk teckning lite om så att ni vet någonting om Kieslowskis, hans filmskapande. Hur det, vad det utspelas någonstans i konkret mening. Och hur det som så att säga togs emot. Låt oss ställa några frågor då när vi går vidare här. Vem var Kieslowski? Vad ville han? Hur kan vi förhålla oss till honom? Hur kan vi bedöma och värdera det testamente som han har bevarat? Vilken betydelse och mening kan vi förläna Kieslowskis filmskapande? Var i består hans originalitet? Varför han lämnat ett så varaktigt och kraftfullt avtryck i filmkulturen? Hur frambringade Kieslowski sina egna drömmar, sin verklighet, sin stil som faktiskt gör hans filmkonstnärskap igenkännbart vid första ögonkastet? Jag tror att de flesta man ser direkt när det är en film som är gjord av Kieslowski på ett eller annat sätt, även när det är en dokumentär. Är det möjligt att överbrygga den meningshorisont som är vår och göra rättvisa åt ett filmskapande som tilldrar sig över 20 år tillbaka i tiden och där åtskilliga filmer utspelas igen i många avseenden främmande samhällskultur som är djupt olik vår egen? Det är ju den fråga vi ställde oss igår. En oerhört central fråga. Vi kan också ställa följande frågor. Är Kieslowski en förlegad filmskapare idag? Är han en fånge i dåtidens föreställning och ideal? Tilltalas eller berörs vår samtid inte längre av hans bilder och berättelser? Har filmerna åldrats? Jag skulle vilja säga så här, och det är därför jag tycker det är så oerhört roligt och meningsfyllt att vi sätter upp Kieslowskis dekalogen här som en teateruppsättning. Och det är att jag tycker det saknas faktiskt idag ett djuplodande samtal om Kieslowski i filmkultur. Det gäller inte bara i Sverige utan även internationellt på den allmänna kulturarenan. Och jag tror att det beror mångt mycket på inte bara ideologiska föreställningar som är omlopp. Jag tror inte så mycket på det. Utan jag tror att Kieslowskis filmer på olika sätt kan te sig skrämmande idag av det skälet att Kieslowski filmar människors lidande. Han filmar människor som är olyckliga. Det kunde vi se igår. Han filmar människor som har hamnat i svåra situationer där de ställs inför etiska och moraliska dilemman. Alltså människor som på olika sätt har det svårt. Den vanliga människan. Och i en tid som vi lever i nu, där jag nog skulle vilja säga, där människorna inte längre har rätt att vara olyckliga. Det är en sån tid vi lever i. Det är nästan när man blickar ut här i Göteborg och i Sverige så är det som att alla människor som var lyckliga hela tiden som små clowner som studsar omkring och skrattar och söker lust och kicka hela tiden. Men att ge utrymme också för att det finns en dimension i våra liv som också inbegriper ett visst mått av lidande. Man kan inte, för mig själv, då talar jag också som psykoanalytiker, så är det väldigt svårt att tänka sig ett mänskligt liv som inte inbegriper ett visst mått av lidande. Det blir ett väldigt konstigt liv. Jag brukar säga att det finns inga sådana liv. Det finns två kategorier som undkommer de frågorna. Antingen så kan man bli eremit. Då ställer man sig utanför samhället. Då möter man andra frågor. Eller så kan man bli en byråkrat.
En byråkrat lider inte. Det är väldigt svårt. Men vem vill leva med en byråkrat, skulle jag vilja säga. Så att jag tycker de dimensionerna finns närvarande i våra liv. Och Kieslowski vill verkligen föra fram de lidande varelsernas erfarenhet och livsvärld. Och frågan är vilken plats det har idag. Därför tror jag att Kieslowskis film kan te sig någonstans kanske lite skrämmande. De kan närmast kanske vara en aning traumatiska. Men det är en sanning om vår samtid som Kieslowski lyfter fram. Han öppnar för en spricka i en tvångsglädjekultur, i en narcissistisk ordning. Han för fram den orofyllda och tvivlande människan som vi talade om igår. Och det är verkligen en melankoli som Kieslowski förmedlar i sina filmer. Och som jag tycker liksom, kommer fram när vi tittar på dekalog. Så i beaktande av att de här filmberättelserna tilldrar sig mellan slutet av 1960-talet och början av 1990-talet, där lejonparten då utspelar sig ett kommunistiskt påsamhälle, så är det rimligt att, och lätt att på förhand betrakta hans filmer, när vi ska titta på dem och dekalogen, som en kylslagen, livlös hågkomst om en filmskapare i förgångna, låt vara av största format givetvis, som är då betydelselös och egal för en åskådare i vår samtid. Men ingenting kan vara mindre sant än detta. Och detta är oerhört viktigt att komma ihåg nu när vi sätter upp Kieslowskis dekalogen som teater. Kieslowski är en angelägen, han är en påträngande filmkonstnär. Han är, skulle jag vilja säga, en tidsenlig ande för vår postmodernistiska, högteknologiska samhällsord. I sitt filmskapande, och det här är någonting som flera skribenter har noterat, så är det som han i sitt filmskapande träder ut ur sig själv, ut ur sin egen samtida verklighet. Och i en väldigt märklig handling sträcker sig mot framtidens skrämmande synrand. Alltså det är faktiskt få filmskapare som har väckt föreställningar om världens framtida öden och om livets och dödens problemställningar. Framförallt i en tid nu som vi lever i, där de existentiella frågorna och utmaningarna allt mer förnekas och glöms bort. Så i den meningen så skulle jag definitivt vilja säga att Kieslowskis filmer, och i synnerhet dekalogerna, kan bringa insikter till glädje och mening för människor på olika sätt om den tid vi lever i idag och de sammanhang, den gemenskap vi tillhör. Och har man lyckats med det, då har man ju verkligen lyckats med någonting. Kieslowski, när man tänker på hur vårt samhälle är nu, vi beaktar den väldigt orosfyllda tid vi lever i, vi tar coronapandemin, så är det som när man ser vissa av Kieslowskis filmer och när man hör när resonerar, så är det som han föregriper ett sådant framtidsscenario. Det finns närmast, skulle en del säga, vilket är väldigt skrämmande, i Kieslowski ett uttryck för civilisationens liksom, undergång närmast. En liksom apokalyptisk undergångsstämning som kan vara en aning skrämmande, men som många människor ändå tänker på idag. I själva verket tror jag att Kieslowskis filmskapande kan begagnas som ett kreativt, ett meningsfullt instrument, som en diagnos av människornas och det samtida samhällets kristillstånd. Inte minst nu då i våra tider. Och Kieslowski lämnar ett avtryck av ett öde. Om ni har sett Trikolorenfilmen exempelvis, så pekar han ut ett Europa som står vid avgrundens rand. Han problematiserar frågor som EU möter, som EU brottas med, som rör migration, nationalism, rasism. De frågorna finns närvarande i Kieslowskis filmer. Han frigör sig från en konkret politisk, social, historisk verklighet och försöker skildra en tidlös, existentiell, allmänmänsklig realitet som alla människor, oavsett ålder, socialt, kulturellt meningssammanhang, kan förenas. Precis som vi förenas här nu när det gäller dekalogen teater. Jag tycker det är så roligt att se att det är olika åldrar, vi kommer alla utifrån olika sammanhang och kan förenas i detta projekt. Och det är precis det jag är säker på att Kieslowski skulle vilja. Så man kan säga så att i samtidens undfly Kieslowski samtid. Så det finns egentligen ingen skillnad mellan Kieslowskis tid och vår. Så Kieslowski, han kastar ljus över vår vilsenhet, vår blindhet, vår rotlöshet, vårt främlingskap. Han pekar ut hur vi i en flykt och från vår splittring, våra existentiella villkor, har närmast, och som jag vet faktiskt att jag påtalade, som även vi kunde igenkänna i någon mening när det gäller pjäsen De blinda,
att du har blivit marionetter i någon form av teknifierat konsumtionssamhälle. Vi lever, skulle Kieslowski säga, i en trött, avmystifierad samhällsordning. Vi håller på att reduceras till en renodlad biologisk produkt, till nyttiga idioter, till handelsvaror som länsat tillvarons djupaste mening på den viktigaste näringen. Och vad är det vi möter i dekalogen? Den viktigaste näringen är för Kieslowskis den andliga, nödvändigtvis inte någon kristen eller religiös andlighet, men värden som rör det andliga, vad det är att vara människa på existentiella villkor. Så jag tror att många som kan känna att de har sjunkit ner i någon form av nihilism, i någon ytlighet, cynism, som har resignerat, brutit sönder av, vi lever ju som alla säger då, ett individualiserat samhälle, samtidigt så är det oerhört konformistiskt, det är intolerant och det är närmast hänsynslöst samhälle, så tror jag att många människor som längtar efter någon form av revolt och förnyelse ska verkligen se dekalogen. Så att jag upplever åtminstone när jag ser Kieslowski någon form av upplever ett sant broderskap eller systerskap, en vän där man kan liksom höra skrik från det förflutna som någon form av längtan färdas till oss idag. Kieslowski har ett patos för den utsatta och ensamma människan. Det är det vi möter i hans filmer. Och som kan du vittna om, som kommer att vara underrubriken i min egen bok. Huvudrubriken är Kieslowskis oro och underrubriken är Melankolins och ljusets filmpoet. Och jag tror att det kanske säger någonting om hur man kan uppfatta Kieslowski. Det här är bakgrunden. Nu tänker jag att vi träder in här i dekalogenfilmerna. Och jag ska försöka säga någonting om Kieslowskis projekt här. Hans dekalogenprojekt. Och därefter, när jag är färdig med det, så kan vi försöka föra ett samtal här om Kieslowski och dekalogenfilmerna. Jag har ganska många sidor, men som ni noterar, det går undan. Jag hoppas att jag ska hinna med dem. Jag har 32 sidor, men, och vi har kommit till sida 8, men jag tror att vi ska nog hinna med detta. Vi ser hur det utvecklas. Ja. När vi liksom trädde in i dekalogen så kan man säga att de öppnar vägen, dessa filmer, för skildringar, undersökningar av människans existentiella grundvillkor. Och med detta då någon form av moral, filosofisk och etisk problematik. Och de frågorna, de erhåller sin fulla kraft, sitt mest pregnanta uttryck i dekalogen. Även om Kieslowski skulle liksom ta sig an de här frågorna i alla sina filmer, så är det i synnerhet i dekalogen detta sker. För många som har engagerat sig i film, filmskribenter, andra filmskapare, så uppfattar man nog dekalogen som Kieslowskis mästerverk. Dekalogen är en serie dramafilmer från 1988. Det är Kieslowskis sista stora filmproduktion innan han de facto 1990 lämnar Polen. De utspelas i samtiden. De består av 10 entimmes tv-filmer som då tar utgångspunkt i 10 Guds bud. Och utöver den polska filmvärlden och den inhemska publiken så nådde då Kieslowski med dekalogen ut också på en internationell scen utanför hamnlandet. Det var framförallt med dekalogen som detta skedde. Även om det fanns filmer innan, dokumentärer och också fiktiva filmer som Ödets nyck och Utan slut som nådde ut, så var det framförallt dekalogen som blev Kieslowskis stora genombrott. Och det är först senare ändå som under 1990-talet som det visades för allmänheten bortom Europas gränser. Jag vet att de kom väldigt tidigt här till filmfestivalen i Göteborg. Och det var en väldigt, väldigt stor sak. Kieslowski var ju själv här. Fick tala om sina filmer. Och dekalogen har förlänats med mängder med internationella utmärkelser. Och jag vill verkligen säga att det är många som hävdar att det här är ett av världens främsta filmprojekt genom tiderna. Det finns en mycket känd filmkritiker som heter Kenneth Turan. Som framhåller att dekalogen är utan tvekan ett av samtidsfilmens största verk. En annan som heter Ken Vlochin. Han slår fast att Kieslowskis dekalogen är Citizen Kane i vår tid. Vilket jag tycker är ett pregnant uttryck. Och för att vara på hemmaplan. 1995 så listade Ingmar Bergman
Dekalogen som ett av de fem filmverk som han tagit starkast intryck av. Det tycker jag är väldigt roligt att notera. Jag har själv engagerat mig i Ingmar Bergman och är med här faktiskt i en antologi om Ingmar Bergman, psykoanalytiska perspektiv. Och där är det faktiskt så att Bergman var på ett sätt upptagen av Kieslowski. Men det intressanta är att det också är omvänt. Kieslowski var väldigt upptagen av Bergman. Han skrev en mycket omtalad artikel om en film som jag själv då har skrivit om, som heter Tystnaden, som kom 1963. Och som Kieslowski skrev en artikel som är enormt lyhörd och känslig om den filmen. Och jag ska bara säga att Bergman finns närvarande på något sätt i Kieslowskis filmskap. I synnerhet skulle jag vilja säga på olika sätt. De facto i dekalogen. Hans sätt att liksom förstå människan på olika sätt. Så hur ska vi förstå och tyda då det här filmverket? Byggt på 10 Guds bud. Framställt 1988 för polsk television. Utspelat i ett bostadsområde i Warszawa. Hur kommer det sig att vi trots allt idag, 2020, engagerar oss i detta projekt? Ja, man kan säga så här att dekalogen uppfattas som efterkrigstidens märkligaste konstnärliga satsningar. De är på samma gång extremt polska, de här filmerna. Det är ju Polen 1988. Samtidigt så är de verkligen allmängiltiga. De är också existentiella, tidlösa. Samtidigt. De är konkreta, de utspelas i Warszawa. Samtidigt som de dimensionerna som vi också talade om igår. De är också utpräglat existentiella. Och manuskriptet då till dekalogenfilmerna, det författades då av Kieslowski själv av Krzysztof Piesewicz, som var, kan man säga då, Kieslowskis vapenbroder, hans samarbetspartner under närmare 15 års tid. Och Piesewicz var ju då jurist och advokat, och de samarbetade. Och det är värt att nämna, för att dekalogen betyder egentligen mening lagen. Och på det sättet så har Piesewicz liksom egen värld trätt in också i de här filmerna på olika sätt. Jag tycker det är roligt att faktiskt citera Kieslowski här när han berättar om hur idén sprang fram till dekalog. Han säger så här: en gång medan allt det här pågick råkade jag stöta ihop med min medförfattare på gatan. Han är jurist, han flackar omkring. Han har inte särskilt mycket att göra. Kanske han har tid att tänka. Visserligen har han haft en hel del att göra de senaste åren på grund av undantagstillståndet. Och han medverkade i många politiska rättegångar i Polen. Men undantagstillståndet hävdes fortare än någon kunde ana. Och en dag stötte jag ihop med honom. Det var kallt. Det regnade. Jag hade tappat ena handsken. Någon borde göra en film av 10 Guds bud, sa Piesewicz till mig. Du borde göra det. Det var naturligtvis en förfärlig idé. Så var det bakgrunden. Och så tanken var att återskapa en modern motsvarighet till dekalog. Alltså 10 Guds bud. I slutet av 1980-talet så hade Kieslowski erfarit, vilket är mycket viktigt här att notera, en allmän utbredd sinnesstämning av oro, ångest, hopplöshet, tomhet och rädsla. Inte bara i Polen, i hans hemland, utan även i andra delar av världen. Och Kieslowski undrade själv vilken funktion och betydelse budorden kunde uppbära i samtidens människor. Kieslowski säger själv: Polen präglades i mitten av 80-talet av kaos och oordning. Överallt var det så, och allt och i stort sett alla drabbades. Man märkte tydligt nervositeten, känslan av hopplöshet, rädslan för att allt skulle bli ännu värre. Vid den här tiden hade jag redan börjat resa utomlands en del och lade märke till en allmän osäkerhet runt omkring i världen. Jag tänker nu inte på politiken utan på vardagslivet, det vanliga livet. Bakom förbindliga leenden anade jag en ömsesidig likgiltighet, och jag hade en mycket stark känsla av att jag allt ofta iakttog människor som inte visste varför de levde. Så jag kom fram till att Piesewicz hade rätt, men att filma 10 Guds bud skulle vara en mycket, mycket svår uppgift. I ett annat samtal 1990, faktiskt med författaren och journalisten Bing Klinell här i Sverige, i samband med att dekalogen då visades på filmfestival här i Göteborg, i Stockholm, så förklarar Kieslowski, säger han då till Bing Klinell följande:
Vi lever också i en hård tid i Polen idag och kanske bidrar vår mentalitet till att stämningen på gator och institutioner är så dyster och aggressiv. Vi sluter oss inom oss själva, stänger vår dörr omkring oss för att kunna vara i fred. Jag ville söka mig in där, innanför detta slutna rum där människorna fortfarande kommunicerar med varandra. Om man lyfter undan maskerna och tar bort skalen så finner man något mycket intressant hos var och en, vilket gör att man får lust att tillbringa en tid tillsammans. Det är denna privata sfär jag vill fånga. Och jag tycker det här är som väldigt starka ord. Jag tänkte på den passagen igår faktiskt när vi på olika sätt läste upp berättelserna i dekalogen, i manuset, att det är precis det vi möter idag på ett sätt. Exakt detta som man säger. Vilket blir en aning kusligt. Så på det sättet så kan man ju säga att det finns alla skäl till att tala om dekalogen idag. Kieslowski själv, han insatte de här 10 fristående filmavsnitten då för Pols Television. Det är den polska televisionen som finansierade hela det här projektet. Men det fortfarande saknas medel för detta, så vände han sig också till konst- och kulturministeriet. Och han föreslog att 2 av tv-filmerna frambringades i långfilmsformat. Så han valde då ut dekalogen 5 och dekalogen 6. De gav honom lite pengar så han kunde skriva längre versioner av manuskripten, som sedan då regisserades under titlarna En liten film om konsten att döda och respektive En liten film om kärlek. Så att jag vill verkligen understryka det, för jag tror att jag sa det igår, kanske på en paus, att vi har dekalogen, de här entimmes, alltså de här 10 entimmesfilmerna. Men sedan så gjorde Kieslowski då av den 5:e och 6:e dekalogen långfilmer. Och de är alltså en aning annorlunda. De skiljer sig, ska jag väl säga, i vissa avseenden radikalt från de dekalogenfilmerna. Så att ni som nu är intresserade av detta tycker jag definitivt även ska se de här långfilmerna. Och man kan säga så här, för att ta en liten film om kärlek. I dekalogen och i långfilmen En liten film om kärlek. Det är helt radikalt olika slut i de filmerna. Helt olika slut. Och det sägs självt att har man liksom längre tid på sig så kan man lägga ut texten. Det blir ett annat samtal, en annan berättelse. Och det är värt att komma ihåg. Dessutom så är det också så att manuset som vi också kunde samtala om igår skiljer sig. Manuset till dekalogen är också i olika avseenden annorlunda. Ser ut på ett annat sätt än den faktiska gestaltningen som kommer till stånd då i dekalog. Viktigt också att komma ihåg. Och så har vi vårt manus här, så det är olika nivåer som vi laborerar med hela tiden. Redan från allra första början så visste Kieslowski Pesevich att dekalogen skulle utspelas i samtiden. Och de säger förord till det här manuskriptet att de är övervägda att förlägga handlingen till politikens värld ett tag. Men dilemmat då att undvika censuren då som sagt uppfattades som oöverstigligt. Så att det saknas förvisso inte underlag till filmer i Polen om myndigheternas dramatiska, kriminella och inte sällan absurda missgrepp och försummelser. Så det hade varit lätt att illustrera då brottet mot vart och ett av de här budorden. Men, som Kieslowski säger, politiken hade i mitten av 1980-talet, han var inte engagerad i politiken längre. Han tyckte att den på ett sätt är viktig, men på ett annat sätt så tyckte han att den var helt oviktig om man på något sätt verkligen ville gestalta människornas inre liv. Han säger följande. Detta är mycket viktigt. Under undantagstillståndet insåg jag att politik egentligen inte är särskilt viktigt. Visserligen bestämmer politiken på sätt och vis var vi befinner oss, vad vi får och inte får göra, men han har inga svar på de verkligt mänskliga, viktiga mänskliga frågorna. Politiken förmår inte göra något åt eller svara på en enda av de väsentliga, grundläggande, mänskliga eller humanvetenskapliga frågorna. När det gäller sådana frågor så spelar det i praktiken ingen roll om man bor i ett kommunistland eller i ett blomstrande kapitalistiskt land. Det är frågor som, vad är egentligen meningen med livet? Varför ska man stiga upp på morgonen? Ja, politiken inga svar på. Den polska verkligheten står mig upp i halsen, för vad vi än gör så kör allting på i samma ljusspår över våra huvuden. Och det finns ingenting vi kan göra. Pesevich och jag trodde inte att politiken kunde förändra världen. Alla minst till det bättre. Så vi hade börjat få bekänna att dekalogen också skulle kunna få en plats
utanför Polen, så vi beslöt att lämna politiken utanför. Det här är ju, som ni hör, en väldigt viktig passage, för den säger någonting om hur de tog sig an dekalogprojektet. Så att även om de ideologiska motsättningarna under de sista åren av kommunistiskt styre i Polen, det finns ju som en ofrånkomlig fond i dekalogfilmerna. Det ser vi när vi gick igenom manus igår. Men landets långvariga ekonomiska, politiska, moraliska kris, de dystra framtidsutsikterna, massutvandringen av polacker som ägde rum just då, det lämnas utanför de här filmerna. Så att man kan säga så här att, som en del har skrivit, man beundrar närmast den här totala avsaknaden av någon politisk hänvisning. Man talar om någon form av heroisk asketism här hos Kieslowski. Det är väldigt lätt faktiskt, och det ser man när man tittar på andra polska filmer från den här tiden, att det är lätt att krydda berättelserna med spänningen mellan opposition och regim. Det är så man skapar en spänning, en dramatik i många av de polska filmerna. Just att vi har konflikten, antagonismen mellan opposition och den kommunistiska regimen. Men Kieslowski skapar spänning, dramatik på ett annat sätt. Det gör han genom att gestalta de här moraliska och etiska dilemmana. Det är på det sättet han skapar en spänning, inte på det viset. Så att det är alltså inte ett politiskt filmskapande vi möter. Så att den stora frågan vi ska ställa oss här tillsammans, det är hur dekalogen kan idag vidröra människor, unga människor, själar och hjärtan hos människor som faktiskt inte har kunskap, erfarenhet av de särskilda omständigheterna, konkreta förhållanden i 1980-talets Polen. För det har vi inte. Jag brukar skoja och säga så här när jag håller på att skriva om den här boken, att just nu i världen så tror jag faktiskt att det finns ingen människa som har lika mycket kunskap om polsk kommunism som Peter Jansson. Jag vill inte vara förmäten, men så mycket som jag har fått jobbat med detta för att verkligen sätta mig in i de samhällskulturella förhållandena. Man är en aning trött, kan man säga. Man måste ha den fonden. Men när man ser dekalogen så behöver man inte göra det. Det är absolut inte nödvändigt för att förstå meningen och innebörden i de filmerna. Absolut inte. Och jag skulle vilja säga generellt sett att det är mångt och mycket så. Kieslowski. Så att ett av flera svar på den här undran är att Kieslowski bortom politiken, bortom den sociala historiska situationen, filmar den existentiella människans villkor och öde. Kieslowski filmar i dekalogen och i långfilmerna den vardagliga, lidande, vilsna människan som vi alla kan känna igen oss i. Här har ni liksom ett förtroende, en tillit som byggs upp, för vi kan igenkänna oss, identifiera oss med de här människogestalterna. Vi blev alla på olika sätt berörda igår när vi läste upp de här manus. Och det beror också på vissa händelser som inträffat. Men jag tror också att det beror på att vi känner igen oss i de här ödena. Och då träffas vi drabbas på olika sätt. Och det är definitivt Kieslowskis projekt. Att försöka skapa det. Han vill att vi ska identifiera oss med protagonisternas, deras levnadsberättelse. Han säger så här. När han träffade då journalisten, författaren och filmkritiken Eva af Geijerstam, så säger han så här de facto. Som i en vanlig tv-serie vill jag skapa en värld som tittarna snart känner igen sig i. Förklara. När han möter då Eva af Geijerstam i Cannes 1989. Vi lever i ett kaotiskt tillstånd och det enda som återstår är att berätta historier som är gemensamma för oss alla. Om lycka och olycka. Om det som gör det betydelselöst, om publiken består av kommunister eller fascister. Alla människor känner samma sorg inför att dö. Alla människor söker kärleken. Och alla människor känner smärta om man trampar dem på tårna. Det är Kieslowski. Så i dekalogen så är det siluetter, som jag själv här formulerar, av kvalfyllda andar. Det förpinade själar som slungas mot oss i denna livssmärtans filmväg. Det handlar inte om lidanden framkallade genom speciella upplevelser, händelser utöver det vanliga. Utan det här är de facto vardagserfarenheter som vi möter. Uppkomna situationer som vi alla kan stöta på i våra egna liv. Och som kanske just därför blir väldigt, väldigt smärtsamt. Det förutsätter Kieslowski i någon mån, trots att filmerna utspelas i ett bestämt konkret socialt sammanhang, bortom tid och rum och kultur, söker frilägga och synliggöra de djupt mänskliga livsvillkor. Kieslowski skulle också framhålla, apropå filmernas nationella särart och det egna språkets betydelse. Han säger följande,
Han säger det faktiskt när han blir intervjuad av en filmskribent här i Sverige som heter Mikael Tim, som har skrivit förordet till en självbiografi när han översatt till svenska. Och så finns det också i ett annat sammanhang en intervju som Mikael Tim gjorde. De var ett gäng faktiskt. De drack vodka tillsammans med Kieslowski, Mikael Tim och ett gäng. Och den intervjun är mycket, mycket intressant. Och då får han frågan om detta. Och då säger han så här: men för mig är det viktiga varför jag riggar upp kameran och inte var. Jag skulle lika gärna kunna göra film i Japan som i det här rummet där vi nu sitter om jag bara hade en historia att berätta. Så vi säger, Kieslowski vill att vi anar en tid utanför samtiden. Så att vi blir alltså inte förundras när vi ser de här filmerna att allt som hade med sociala umbäranden och allmänna levnadsproblem, det befinner sig alltid någonstans i bakgrunden, det finns, men det tar ingen framskjuten plats. Han säger själv att han och P.C. ville bespara åskådarna många otrevliga saker som äger rum i det dagliga livet. För det första skonar jag dem från något så förfärligt som politiken. För det andra visar jag inga köer utanför affärerna. För det tredje hade jag inte med några ransoneringskuponger, fastän många varor var ransonerade då. Och för det fjärde skildrar jag inga trista eller avskyvärda traditioner. Jag försökte visa individer i svåra situationer. Även om varje film då i dekalogen är fristående så utspelas de alla i ett distrikt i Warszawa. Det heter Ussinov. Och det är det sydligaste distriktet. Det är ett höghusområde. Jag har själv varit där faktiskt. Det heter Stavki. Det är byggt i slutet av 1970-talet. Kieslowski säger själv: det är det vackraste bostadsområdet i Warszawa. Det är därför jag valde det. Det ser ganska förskräckligt ut, så ni kan ju föreställa er hur de andra bostadsområdena ser ut. Det faktum att alla figurerna bor i samma område förenar dem. Denna fula och närmast omänskliga stadsmiljö med gråa och dystra betonghus tillsammans med de människor som bebor dem dominerar det filmiska landskapet när vi tittar på dekalogen. Så att fastän Kieslowski då i Warszawa placerar en berättelse i en konkret samtida omgivning, så framstår den som en neutral bakgrund till de existentiella och etiska dilemman som filmerna vittnar om. Ett anonymt och namnlöst samhälle som omger filmberättelsen. Så att de politiska samhälleliga villkoren griper in som en karg fond i en hård och nedbrytande verklighet där Kieslowski försöker föra fram människorna i moraliska, etiska valsituationer som de har att kämpa mot och genomleva. Och här kommer en punkt som är mycket, mycket central och som vi inte hann talas mycket om igår. Men dekadogen markerar också en brytningspunkt i Kieslowskis filmskapande som egentligen kanske börjar redan med filmen Ödesnyck. Och det är att här är han mer intresserad av vad som sker inom människorna än vad som äger rum utanför dem. Och man kan tydligt se den brytpunkten i hans filmskapande. Han säger så här: att tidigare brukar jag ofta ägna mig åt den omgivande världen, vad som händer runt omkring, hur yttre omständigheter och händelser påverkar människor och hur människor till sist påverkar ytterskenet. I det jag gör nu har jag övergivit denna yttervärld och sysslar allt ofta med människor som har kommit hem, som låser dörren från insidan och sedan är ensamma med sig själva. Med dekalogenfilmerna så ville Kieslowski då skapa en värld där vi blickar in i ett fönster med människor där bakom. Tittar vi tillräckligt noga så har varje individ någonting, säger Kieslowski, meningsfullt att berätta. Vi behöver bara ta av dem deras masker och stanna med dem en stund. Kieslowski menar, jag citerar, att man kanske börjar betrakta sina grannar med större intresse när man på detta sätt tränger in bakom dörren hos den ena efter den andra i tv-seriens bostadsområde. Men vet, bakom varje lägenhetsfönster finns en historia, säger Kieslowski, och det är den han vill berätta om. Och jag vill det här, det finns en lite längre passage där Kieslowski beskriver hela sitt dekalogenprojekt. Och jag tror liksom att om man lyssnar på vad han säger här så får man ett grepp om vad som är hans projekt. Han säger så här: dekalogen är ett försök att berätta 10 historier om 10 eller 20 individer som brottas med svårigheter. Just på grund av att de hamnat i sådana situationer och endast därför. Situationer som är påhittade, men som kan drabba vem som helst. Och som plötsligt inser att de travar runt i cirklar. Att de inte uppnår det de vill. Vi har blivit allt för självcentrerade, allt för egenkära och upptagna av våra egna behov. Det är som om alla andra på något sätt har försvunnit i bakgrunden.
Vi tror att vi gör så mycket för dem som står oss närmast. Men när vi tänker tillbaka på dagen som gått, märker vi att fastän vi har gjort allt för dem, så har vi ändå inte haft tid eller ork att omfamna dem eller ens säga något vänligt till dem. Inte ens ett par ömma ord. Vi har ingen tid över för känslor, och jag tror att det är det som det verkliga problemet ligger. Vi har inte heller någon tid över passionen som ligger mycket nära känslan. Våra liv glider oss ur händerna. Jag tror att allas liv är värda att studera och rymma sina hemligheter, sina dramer. Anledningen till att folk inte talar om sina liv är att de känner sig besvärade av det. De vill inte riva upp gamla sår eller är också för rädda att framstå som gammaldags och sentimentala. Därför vill vi inleda varje film på ett sätt som antyder att kameran varit ut huvudpersonen liksom på mål. Vi föreställde oss en stor idrottsarena med 100 000 ansikten, av vilka vi särskilt skulle rikta in oss på ett enda. Vi tänkte också att kameran kunde välja ut en person på en gata med mycket folk och sedan följa honom eller henne genom resten av filmen. Till slut beslöt vi att förlägga handlingen till stort bostadsområde. Jag tänker också i anslutning till det som Kieslowski nämner här, som jag tror att flera av er redan noterat, och det är att Kieslowski var ursprungligen dokumentärfilmare. Och han slutade filma dokumentärer faktiskt av ett explicit skäl. Och det var det att han kunde inte filma verkliga tårar längre. Han tyckte att det var oetiskt att följa en människa som kanske höll på att dö, eller en människa som befinner sig i ett mycket känsligt sammanhang. Det kan vara i kärlek, det kan vara i en traumatisk situation. Och han uppfattade det som oetiskt att göra detta. Och han gjorde vissa erfarenheter i dokumentärfilmer som gjorde att han slutade filma dokumentärer. Men nu kommer vi till det intressanta. Kieslowskis dokumentärfilmer lever kvar i de fiktiva filmerna. Om man tittar på dekalogen skulle jag vilja säga att det är mångt och mycket också ett dokumentärfilmande, hans sätt att filma. Och också det faktum att Kieslowski, som jag nämnde igår, hans plan var ursprungligen att bli teaterregissör. Det var väldigt, väldigt tydligt. Och också detta med att det är ett kammarspel vi i någon mening möter i dekalogberättelserna. Och en dokumentärkamera. Jag tycker det är väldigt, väldigt tydligt. Det är fiktiva berättelser förvisso, men det finns något dokumentärt som lever kvar. Och det är just det faktum att han försöker filma människans inre liv, våra existentiella svårigheter och utmaningar. Det är det som finns kvar av detta, tror jag, egentligen. Så dekalogen berättar 10 enskilda, kronologiskt skildrade historier. Filmserien börjar i december, strax för jul, och förlöper, fortlöper med isande vinterkyla genom de 3 första avsnitten. Årstiderna skiftar, och fastän några av filmberättelserna sträcks över en lång tidsperiod. Dekalogen 5 inleds i mars 1987 och slutar mer än ett år senare. Så startar varje berättelse en kort tid efter föregåendes inledning. Det är det faktiskt så, det kan ni notera om ni ser filmen. Frånsett de 2 långfilmsversionerna som kan ses enskilt, så bör faktiskt filmserien betraktas som en helhet. Kieslowski har sagt det vid flera tillfällen. Han vill att man tittar på filmerna i ordningsfull och man ska se alla filmerna. Man ska se dem i tur och ordning med korta intervaller mellan varje film. Det är Kieslowskis egen önskan. Episoderna refererar till varandra. Huvudpersonerna dyker upp i flera av berättelserna. Och det är någonting som blir väldigt, väldigt tydligt i det manus som ni nu har. Vilket jag tycker är fantastiskt. Det har man liksom stärkt den dimensionen som Kieslowski själv hade, att det är alltså personer som i ena dekalogen träder fram i en andra dekalogen, man ser dem, de kan vara i en speciell situation, och så har man då liksom konturen av har den personen till och den dekalogen, och så ser man den personen komma där. På det sättet så skapas det ett enhetligt sammanhang. Det är än tydligare i manus faktiskt, skulle jag säga. Mycket, mycket intressant. Människor stöts samman i hissar, de går förbi varandra på gatorna. Även tematiskt är avsnitten förbundna med varandra. I dekalogen, så kan jag lova er om ni inte har tänkt på det, så är mjölk ett återkommande symboliskt element. Mjölk i olika former. Det kan vara en glasflaska som har gått sönder, en person som dricker mjölk. Man kan finna det i alla filmer. Men här noterade jag igår i manuset att det är glasögon. Glasögon är en tematik här. Jag vet inte om det är att man har tänkt på det eller inte, men jag noterade det. Pavel liksom har glasögon här, och det var andra gestalter som hade glasögon. Anka hade det bland annat i nummer 4.
så är det inte faktiskt i ursprungsdekalogen. I dekalogenfilmerna så förekommer också en karaktär som inte finns med i manuset här. Det är en namnlös karaktär. Det är en skådespelare som heter Arthur Bassis. Det är en blond ung man. Han är blek med spörjande ögonkast. Han har en uttrycksfull fysionomi. Kieslowski beskriver honom som en man som vandrar omkring i alla filmerna. Jag vet inte vem han är. Bara en man som kommer och ser på. Han iakttar oss, våra liv. Han är inte särskilt nöjd med oss. Han kommer, betraktar, han går vidare. Han påverkar inte skeendet, alltså berättelsen. Men han utgör ett slags tecken, en varningssignal för dem han iakttar, om de lägger märke till honom. Den här mannen kan man skjuta se, han skjuter förbi i 8 av episoderna. Utom i dekalogen 7 och 10, där han inte med. Han är som en marginalfigur. Han är tyst, men han är iakttagande. Han är, som jag brukar säga, ett vittne utan makt och inflytande. Men han dyker alltid upp i protagonisternas väg för en viktig händelse eller ett avgörande beslut. Väldigt starkt i en scen i dekalogen 5, alltså en liten film om konstnär att döda. Där dyker han upp framför bilen, alltså taxichaufförens bil, där han, Jacek, står i begrepp då att döda taxichauffören som en varningssignal. Det finns alltid sådana skeenden på olika sätt. Han dyker också upp i fängelset där sedan. Det här tystlåtna och outgrundliga vittnet binder rent konkret om en röd tråd samman de här filmerna och människorna i bostadskvarteret står trista betonggetto. Här bor det en relativt välbeställd medelklass, skulle man kunna säga, av universitetslärare. Det är läkare vi möter, arkitekter, symfoniker, pensionärer. Det är företrädesvis akademiker, bildade yrkesverksamma. De lider egentligen ingen materiell nöd som många gjorde i Polen. Deras bekymmer och svårigheter handlar inte om ting, pengar eller levnadsstandard, utan själsliga, moraliska problem. Vi slungas mot olyckliga, förtvivlade existenser. De är dränkta av bitterhet, besvikelse, sorg, död. Död, som vi noterade, är ändå starkare i ett manus än vad det faktiskt är i dekalogenfilmerna. Det är någonting man noterar. Men sorg och död är ändå ett återkommande tema i dekalogen. Ensamhet, andra elände, människan är en lidande bas. Och de här 10 filmerna är insvepta, skulle man kunna säga, i någon form av smärta. Ansatt av en grym och knäckande verklighet så tvingas människorna göra avgörande val med oerhörda konsekvenser. Val som gör dem själva eller andra illa på olika sätt. Så att jag skulle säga så här, att Kieslowski i dekalogen går då återigen bortom en polsk politisk, samhällelig, kulturell ikonografi. Han träder in i en existentiell, i ett existentiellt rum. Han säger så här, att i Kieslowskis mening så lever vi i den stora oredans tid, då värderingar är upplösning och kaos råder, och då känslan av meningslöshet sprider sig. Och det var oredan i världen som Kieslowski ville visa i dekalogen. Så att i den meningen så åskådde ju dekalogenfilmen allmängiltiga mänskliga dilemman. Dilemman som vi faktiskt då också kan igenkänna i Bergmans film. Så att med utgångspunkt i mänsklighetens, för Kieslowski då, förvirrade, osäkra, hopplösa belägenhet, så är det inte förvånande att Kieslowski med dekalogen återvänder då till de här 10 budorden. För varför gjorde han det? Jo, det är för att bringa ordning och reda på tillvaron i en moraliskt sett allt mer komplicerad värld. Det är där de här budorden fyller en funktion, att på något sätt också skapa mening, va? Och en struktur på tillvaron. Det vill säga, det är anledningen till att också Kieslowski vände sig till 10 gudsbud. När vi nu går vidare så måste vi ställa oss frågan. Kieslowski stod i begrepp att lansera då ett filmprojekt i ett kommunistiskt land. Men med 10 gudsbud, med dekalogen, så trädde han också in med ett filmskapande i ett land där den katolska kyrkan, som både en teologisk och kulturell institution, har en betydligt starkare ställning än den i ett sekulariserat västerländskt samhälle. Vi måste komma ihåg det, det är lätt att man glömmer bort det. Men när Kieslowski filmar i Polen, och jag skulle säga att det fortfarande är så idag, det har förändrats delvis, men katolska kyrkan hade en enorm makt. En enorm. Det är många som hävdar att utöver de
förändringarna då som skedde i Sovjetunionen med Gorbachev och de förändringar som skedde där när det gäller Sovjetunionens sammanbrott, så är det många som också för fram att Polen som var polack, Johannes Paulus den andre, hade en enorm stor betydelse för att de här politiska förhållandena förändrades på Polen. Och så att katolska kyrkan är en mycket, mycket stark kraftfaktor. En enorm. Så ni kan ju tänka er vad det innebar också att göra ett, i sin sätt ett sådant projekt som Kieslowski och Pisevich ville göra. De oroade sig också för att det här filmprojektet skulle väcka animositet i ett katolskt land i Polen. Det budorden vidmakthålls med en djup ortodox vördnad. Och så det fanns farhågor. Men, tänkte då Kieslowski, de upptäckte att alla författare, konstnärer, dramatiker, filmskapare har genom tiden indirekt, outtalat, behandlat motiv som berör tidens bud. Budorden, skriver Kieslowski, påverkar alla som skildrar ett liv, en karaktär eller en sinnesstämning. Och vi ställde oss helt enkelt i kön, ingenting annat. Sen, och en annan notabel omständighet är att filmskaparen redan vid tidpunkt i fråga, det ska vi komma ihåg, det visste alla om, Kieslowski var också avogt inställd till den katolska kyrkan i Polen. Utöver att det är sättet att filma tidgudsbud som de skulle iscensätta. Så när den polske filosofen, etiken Wojciech Czuły kritiserar Kieslowski för att inte förhålla sig sakenligt och tillbörligt till budorden med hänsyn då till Polens kristna tradition, så är det faktiskt en oförskylld anmärkning. För filmskaparen har aldrig identifierat sig med den institutionella kyrkan i allmänhet eller katolicismen i synnerhet. Det förstår vi faktiskt när han träffar Monica Thunberg Hansson här i Göteborg faktiskt i samband med dekalogen. Ni vet Monica Thunberg Hansson skriver GP, filmskribent, författare, journalist. Då säger han följande om den romerska katolska kyrkan. Just nu är Polen det mest katolska landet i världen. Om det är bra eller dåligt vet jag inte. Men kyrkan har hjälpt många trots att vår katolicism är föråldrad och egentligen inte förmår handskas med dagens livsform. Kyrkan har inget recept för hur vi ska bringa reda i kaos. Inga fingervisningar om hur vi ska lösa problem i samhället. Det är en av anledningarna till att jag inte är någon stor anhängare av katolicismen. Men jag vet att den är nödvändig och jag ifrågasätter den inte. Alla samhällen behöver en myt. Ni i Sverige också. I Polen var alternativet kommunismen eller katolicismen. Vi valde katolicismen. Hur det kommer gå vet jag inte. Och jag tycker det är en pregnant passage i den betydelsen att Kieslowski också lyfter fram mytens betydelse. Med dekalogen så vill han också föra fram mytens angelägenhet för alla människor. Som ni vet så har myten mindre och mindre plats i våra liv. Vi lever mer och mer i ett biologiserat samhälle där människan mer och mer reduceras till en maskin och där vi också närmast kan tala om en diagnoshysteri på ett eller annat sätt. Och Kieslowski var väldigt, väldigt, han var väldigt kritisk till detta, för han menar på att människan måste också skapa mening utöver biologi och neurologi. Han menar på att vi måste skapa en myt. Och det här är någonting man kan notera i många olika sammanhang. När man möter människor som är exil, som ensamkommande flyktingar. Man möter människor som inte vet varför de har blivit födda. Om man inte lever med inombords, där man förstår att det har funnits en önskan till varför jag finns här i världen. Om man inte förstår det, utan många gånger har känt att det var inte meningen att du skulle existera. Så lever man med ett förkastande. Och det är omöjligt att skapa en myt om sin egen tillblivelse. Och det är fasansfullt för människor att leva utan en myt. Och det ska jag säga att det är precis det som Kieslowski vill lyfta fram i dekalogen. Vad mytens betydelse har. Det spelar ingen roll om myten inte är sann. Det är inte det det handlar om. Men vi måste skapa en myt. Alltså en föreställning om vår existens på ett eller annat sätt. Och den myten, kan jag lova er, den existerar redan innan vi är födda på ett sätt. Utifrån alla de önskningar och drömmar som någon har om vem som kommer att komma till världen. Så att det fanns med Kieslowski när han då började filma dekalogen. Han framhåller också att han inte behandlar religiösa frågor från en katolsk eller icke-katolsk synvinkel, utan heller omtalar dem i termer av den judisk-kristna kulturen. Han säger så här: jag gör inte filmen för att jag vill vara emot kyrkan, även om jag i själva verket är det, eller för att vara mer precis. Jag är emot vissa av den polska katolska kyrkans aktiviteter. Så att Kieslowski, kan man säga så här, det har skrivits väldigt mycket om vilken mening han är.
han är troende. Jag skulle säga i någon mening att Kieslowski definitivt är en troende människa. Men han är existentiellt troende. Han är troende i sin ensamhet. Han tror på något vis, men han tror i ensamhet. Han är däremot kritisk till kyrkan som institution. Han tvivlar också i religiös bemärkelse. Och han, kan man säga, han tvivlar i betydelsen av på vilket sätt kyrkan som institution kan ta plats med det. Däremot så tror jag också någonting man diskuterar, att, vilket jag tycker man också kan skönja i dekologen, att det finns en tro hos Kieslowski. Han säger följande så här: jag tror att det finns en absolut högsta instans. Även om man måste säga att när jag tänker på Gud så är det ofta gamla testamentets Gud än nya testamentets. Den gammaltestamentliga guden är en fordrande, grym Gud. En Gud som inte förlåter, som utan förbarmande kräver att de lagar som han har slagit fast blir åtlydda. Nya testamentets Gud är en barmhärtig, godhjärtad gammal man med vit skägg som bara förlåter allting. Gamla testamentets Gud ger oss ett stort mått av frihet och ansvar i att ta hur vi sköter oss, utfärda sedan belöningar eller straff. Och det finns ingen nåd och ingen förlåtelse. I detta finns något som är bestående, absolut och givet, något som inte är relativt. Och så måste en sista instans vara, särskilt för människor som jag, som är svaga, som söker något som inte vet. Jag tror att det finns en sådan. Jag tror att det är viktigt att ha den passagen som fond faktiskt för Dekalogenprojektet. I den bemärkelsen att Kieslowski tror. Men budorden har, och det här är mycket, mycket centralt, budorden har liksom ingen kristen innebörd i dekalog. Det här faktumet har stor betydelse för vilken mening vi kan och bör tillskriva budorden i det här projektet. Vi finner ingen manifest konfrontation med katolicismen. Vi finner anmärkningsvärd frånvaro av kyrka och Gud i de här filmberättelserna. Det är få berättelser som det explicit finns närvarande en symbol som rör kyrkan eller Gud. Det är framförallt i dekalogen 1 kan man säga. Och det finns några andra berättelser också utöver detta. Men framförallt i dekalogen 1 som ni minns, så finns det en sådan närvaro av kyrkan och Gud. Men några få undantag då. Frånsett några scener så förekommer i princip inga religiösa symboler alls. Så i vilket förhållande står då dekalogen till 10 Guds bud? De religiösa och etiska lagar och regler som ni vet att Israels Gud enligt den bibliska traditionen gav Mose på sina. Ja, jag tror att många skulle säga så här att Kieslowski genom dekalogen, han vill undersöka hur de här apodiktiska rättsutsagorna närvarar idag i den västerländska kulturens allmänna rättsuppfattning. Hur lever vi i budorden idag i vårt samhälle? På vilket sätt är de närvarande? Hur förhåller sig handlingen i filmerna till de nödvändiga obetingade lagförskrifterna? Omslutar de sig själva i sin obönhörlighet? Så efter att ha tagit del av mängder med filosofiska, teologiska uttolkningar av 10 Guds bud i Bibeln, både i Nya och Gamla Testamentet, så avstår, och det här är mycket viktigt att komma ihåg, det finns ingen diskussion om budorden i filmerna. Kieslowski diskuterar dem aldrig. Det finns inga filosofiska resonemang. Det vill säga, han vill inte, och han säger det också explicit, Min önskan är inte att prästerligt predika, prisa eller fördöma och bilder av och berättelse om buden, rättfärdiga, goda och straffa onda handlingar, utan snarare sälja följande. Vi vet inte mer än ni, men kanske det är värt att undersöka det okända, om blott för att själva känslan av att inte veta är smärtsam. Så att med tanke på det vi talade om igår och som flera av också förde fram, Kieslowski upprättar ett tentativt förhållande mellan filmerna och de enskilda budorden. Det vill säga, Kieslowski visar hur budorden medvetet, omedvetet också överträds. Han försöker visa på vilket sätt buden också har ett inflytande på våra liv idag, hur de påverkar vår vardag. Vi kunde se igår när vi talade om det att budorden också är närvarande genom andra lagar. Vi har lagen om incestförbudet som vi talade om och lagen om förbudet att döda. Där griper också budorden in. I modern samhällsord. Vidare så är det också så, vilket också vi diskuterade igår, vilket jag tyckte var väldigt, väldigt intressant när vi gjorde det, att även om filmen i dekalogen tar utgångspunkt i 10 Guds bud så ville Kieslowski inte betitla dem. Det är väldigt, jag vet inte om någon har tänkt på det, att när ni ser filmer eller ni tittar på konstverk, så fort man vet att konstverket eller filmen har en titel så blir man omedvetet styrd av hur man kommer se konstverket eller filmen. Det är enorma krafter. Det som man kommer ihåg.
Och så att när man vet att första filmen har fått rubriken "Du ska icke ha några gudar jämte mig", så finns det där, va, någonstans och påverka när man ser filmen. Och Kieslowski ville verkligen inte att det skulle finnas ett sådant enskilt korrespondens mellan enskilda budord och filmerna. Han har aldrig förlänat dem en innebörd enligt med budorden, utan bara numrerat filmen. Så från början skulle förhållandet mellan filmerna och enskilda buden inte tolkas strikt bokstavligen, utan framställas i obunden mening i syfte till att stimulera då reflektion och olika tolkningsmöjligheter. Men då var det de facto så, och jag tog reda på det tills idag, och kunde inte svara på den frågan igår, att det var vid Venedigs filmfestival 1989 som det blev en stor diskussion. Många filmkritiker, de var helt förvirrade, de var förbryllade, de såg inte ut med detta. Och efter den filmfestivalen så översvämmades då presstjänsten av filmkritiska frågor om hur de enskilda buden förhöll sig till filmepisoderna. Och efter några dagar så publicerades då en lista som Kieslowski själv inte upprättat på titlarna. Och då blev det dekalogen 1, det första budet, dekalogen 2, andra budet och så vidare. Och det var då så att säga inte Kieslowskis tanke. Men vi kan ändå ställa oss frågan, hur exakt förhåller sig då egentligen dekalogen till tidigt bud? Ja, för det första så kan man säga så att likt andra religiösa tecken och emblem så synliggör Kieslowski aldrig buden konkret i filmerna. Han säger så här: jag behandlar budorden med en viss distans. Livet är för komplicerat för att ta dem bokstavligt. Det rör sig snarare om att iaktta hur budorden fungerar för närvarande. Han berättar också att några av de religiöst troende skådespelarna, de vill inte medverka i dekalogen om han inte avslöjar vilket budord filmepisoden anknyter till. Och det är just därför att han visste att det skulle påverka dem i deras skådespeleri. Så han ville faktiskt inte tala om vilket budord han kanske hade i åtanke för vissa enskilda avsnitt. Han säger så här: men detta är egentligen inte viktigt. Man kan byta ut det sjätte budet med det nionde, det fjärde mot det sjunde. Så lejonparten och uttolkarna av dekalogen har också utgått från att det existerar tvetydigt och oklart förhållande mellan filmen och buden. Det öppnar ju också, när man tänker så, för en enorm tolkningsrymd, skulle jag säga, just för att vi inte vet det. Det blir också mer meningsfullt och mycket mer stimulerande att se filmen. Så i så mått verkar Kieslowski och Pisevic, till skillnad från teologerna, ha utgått från vad budorden inte vill visa. Deras filmer är, trots att de inte är öppna utan genomförda med fastan, undersökningar, skulle jag vilja säga, snarare än illustrationer av budorden. De vill undersöka buden, de vill inte illustrera. Varje budord för filmarna är en ny riktning. Tillsammans färdas de faktiskt som geografer genom ett stadslandskap där moralen är en opolitlig kompass med betydande missvisning. Så filmarna försöker frilägga budordens betydelse, eller vad de skulle betyda, som en skulptör som kom åt statyn i marmorblocket genom att rensa bort det ovillkommande. Jag tänker ofta på, när jag ser Kieslowski, så tänker jag på Giacometti som försöker skrapa bort så mycket för att komma fram till märgen, det reala på något sätt. Den är i princip nästan inte finns någonting kvar. Och det är Kieslowski. Han hade en väldigt speciell egenskap som filmskapare som man ofta inte talar om. Och det är att ni känner till att det är många som har väldigt svårt att göra av sig med material som de har när de ska göra en film. Men Kieslowski var det tvärtom. Han ville göra av sig med så mycket material som möjligt. Han ville att så lite skulle vara kvar. Och det är precis det som vi igenkänner när vi ser Giacometti. Jag tycker det är mycket, mycket intressant. Det är också en förbindelse till melankoli som kanske flera av er känner till. Så att Kieslowski tycks för mig i alla fall vara på jakt inte bara efter en ursprunglig text i budorden, utan efter ett mänskligt grundalfabet. Han är inte iscensätter tidigt bud som normer eller en regeluppsättning, utan återger dem som ett memento inför de val livet tvingat oss att göra. Det som en skribent skrev som jag tycker är väldigt vackert. Han säger att han anlitar budorden som prismor för att se en skärva av livet. Det är en väldigt vacker formulering. Så att Kieslowski, Pisevic, de söker blotta budordens själva innebörd genom det orden skulle kunna eller inte betyda, genom att protagonisterna bryter mot dem på olika sätt, förhåller sig till dem på olika sätt. Då gläntar de en porten till en värld bortom språket och symboliken. Och det här är helt centralt. Alltså, Kieslowski försöker också skapa en värld bortom den symboliska språkliga ordningen.
alltså en spricka i meningens ordning, alltså en avgrund bortom den symboliska gemenskap som vi delar, bortom språk, symboler, bortom tal. På det viset så försöker vidga gränserna för vad som går att berätta med film, och vi träder in i fältet, inte sällan med då vissa övertoner, för det vi kan kalla då metafysik, det vi kallar mystik, oförklarlighet. Man får närmast känsla ibland av förnimmelse av någon form av osynlig mystisk kraft i de bilderna som Kieslowski frammanar. Jag tycker det är väldigt vackert här. En av samtidens största skådespelare som ni ju alla känner till, Robert De Niro. Han älskade dekalogen, och han utbrast, när han hade sitt filmscen, så säger han så här: rysningar färdades längs ryggraden, och man har känslan av att också någon annan talar till oss genom Kieslowski. Tycker jag är liksom en fin formulering. Så att fastän filmerna har en täthet, de har en tyngd, de är sakliga, de är konkreta i tid och rum, de är förankrade i samtiden, så finns det någonting gåtfullt i de här filmerna, någonting enigmatiskt. Det finns en andlig kraft. Den behöver definitivt inte definieras som religiös eller kristen, men det finns någonting gåtfullt. Och jag tror att man helt enkelt kan säga att Kieslowski blottlägger sprickan till en realitet som vi alla kan igenkänna i våra liv. Att det finns en brist i vårt vara. Vi kan inte förklara allting. Ibland händer saker och ting som står utanför en vetenskaplig, förnuftmässig, rationell logik. Kieslowski vill också... Det finns inte övernaturliga religiösa symboler eller gotiska former i kraft och kuslig uppenbarelse, drimma eller magiska speglar. Utan de här magiska, enigmatiska ögonblicken, de är alltid inslag i en vardaglig verklighet i dekalog. Jag skulle säga att Kieslowski kommer väldigt närmare det man inom latinamerikansk litteratur kallar magisk realism. Ni som har läst Gabriel García Márquez, som jag tycker själv, om jag så var lite personlig, har kanske skrivit en av hennes bästa böcker, 100 år ensamhet. Kieslowski är inte så långt ifrån det. Det finns en magi, va? Men det är inte det att han försöker medvetet skapa den genom konstiga symboler, så, va? Religiösa symboler. Utan det är saker och ting händer som man inte alltid riktigt förstår. Vi har ju en scen som inte kommer fram i manuset, som jag nämnde igår, när vi tar Christoph. Jag antar att ni också har tänkt på att Christoph, den olycklig fadern i första dekalogen, har samma namn som Kieslowski själv. Han heter också Christoph. Det är definitivt ingen slump, det kan jag säga. Och när han sitter och skriver och bläckflaskan spricker, helt oförklarligt, han förstår inte hur detta sker. Och man ser hur bläcket rinner ut och på papperna. Och han blir helt chockad, förfärdig och det. Och precis då förstår man att det är något annat som händer. Bortom tid och rum. Det är ju vi själva som skapar innebörd och ger mening åt den händelsen. Den kan vara helt slumpmässig. Men kan också vara någonting annat. Jag skulle säga att Kieslowski säger själv att han är ingen mystiker. Han är en metafysiker. Han vill föra fram sprickan i vår existens. Att det också finns ett vara som vi inte alltid kan förstå. Det är Kieslowskis projekt. Ta mannen som tillfrisknar mirakulöst i dekalogen 2. Han säger sig själv, Kieslowski, att jag är väldigt lockad av sådana oväntade, oförklarliga situationer. Jag råkar ofta ut för dem själv. Jag tror att de flesta gör det. Man kanske kan betrakta dem som tecken på något som vi inte kan förstå. Och det är därför jag har lust att filma dem. Så att Kieslowskis idé är här att inte liksom föra in i första hand någon form av symbolisk mystik som kan vara kristen, religiös, utan han vill vidga och peka ut en spricka i vår existens där vi möter förlusten, saknaden, vår utsatthet, rotlöshet, ensamhet, där saker och ting inträffar som vi inte alltid kan ge mening och förstå. Vi kan tyda, vi kan igenkänna dem som mysterier. Kieslowski erkänner det outsägligas plats i världen, där man med inom franska psykoanalysen efter Lacan talar om som det reala. Det vill säga, det finns alltid i vår existens någonting som vi inte kan symbolisera. Någonting som vi inte kan sätta ord på. Någonting som vi språkligt inte kan uppfatta. Som ni vet så finns det människor som lever i randen och det symboliska. Människor som kan ha liksom ett enormt lidande i sig. Människor som är vid galenskapens rand. I galenskapens landskap som jag möter själv i kliniken. Många av dem kan ha en enorm känslighet för detta gåtfulla, enigmatiska, som vi inte alltid kan sätta ord på. Inte minst möter vi det i poesin på olika sätt.
Till syvende och sist så är det, när vi tittar på dekalogen, så kan man tala om nåd. Så till sist är människan alena som måste välja. Hon kan i dekalogen inte ta ett ingripande för givet utifrån budorden eller Gud, utan utifrån sina egna existentiella villkor och öde som människorna i dekalogen tvingade att själva skapa mening i sitt liv. Människan har i Kieslowskis värld, även om hon inte är fri, också en egen vilja. Där budorden tar form i eolog kultur genom de val och de val hon inte gör då hon vacklar. Så att Kieslowski ser Tigers bud som meningsyttringar om hur vi ska reglera förhållandet mellan människor och vårt eget förhållande till oss själva. Så på det sättet så kan man säga att han synliggör lagens funktion och innebörd. Kieslowski dramatiserar lagen. Lagarna måste ha ett fäste i människan. Men människorna som vi möter i dekalogen, de upprättar ett subjektivt förhållande till budorden. Inte nödvändigtvis att de lever efter dem, det gör de inte. De överträder dem, de igenkänner dem ibland, men de bryter också mot dem. Vi träder in i en existentiell värld där så att säga människor utifrån sina egna subjektiva existentiella villkor måste fatta egna beslut. Med sällsynt skärpa så ställer Kieslowski frågor på sin absoluta spets. De oerhört svåra moraliska valsituationer som människor möter som motiverar oss att reflektera då över frågor, vad som är rätt eller fel. Kieslowski själv säger så här apropå dekalogen. Vad är i grunden rätt? Vad är fel? Vad är lugn? Vad är sanning? Vad är rent spel? Vad är ohederlighet? Vad bör man ha för inställning till det? Det är de frågorna som Kieslowski ställer. Och jag ska avsluta med att säga en mycket känd filmregissör, manusförfattare och filmproducent uppfattade dekalogen som jag tror kan ha en, kanske kan ge någonting här till vårt projekt. Det är Stanley Kubrick. Han säger så här. Manusförfattarna har den mycket sällsynta förmågan att dramatisera sina idéer snarare än att bara tala om. De framför sina synpunkter genom berättelsens dramatiska handling. Erhåller de den extra styrkan att låta publiken istället för att höra upptäcka vad som verkligen händer. De gör detta med sådan bländande skicklighet att du aldrig ser idéerna komma och inte inser för en långt senare hur djupt de har nått in i ditt hjärta. Det är Stanley Kubrick. Jag tycker det säger någonting. Tack så mycket. Bra.